Jag heter Matilda och jag arbetar som ekonomirådgivare på Martaförbundet och här kommer nu 10 frågor om den första hyresbostaden som du kommer ha. Nej, hyran får vara hur hög som helst i Finland. Det finns inte någon gräns för det på grund av att vi har avtalsfrihet. Däremot så ska hyran i regel vara ungefär de kostnaderna som hyresvärden har för lägenheten och sen också baserat på ort, stadsdel, renoveringar och så vidare. I hyran ingår lägenheten och allting som finns in i lägenheten, till exempel då kylskåp, frys, sånt här. Och sen så brukar oftast även i hyresavtalen ingå i dagens läge internet och ibland också vatten. Annars kan en extra vattenavgift sättas till. Nej, kompisar och besök så får man ha nog hur mycket som helst. Om kompisen sover över väldigt ofta och till exempel duschar och i princip bosätter sig där, så då måste du meddela till hyresvärden. Men det är att man bara har besök lite nu som då, så det är helt okej. Det får man. Om hyresvärden ger tillåtelse till det, så kolla alltid med hyresvärden först. Sen kanske det inte alltid lönar sig att renovera jättemycket i hyreslägenheten, för att det är ju inte pengar som du får med dig när du flyttar därifrån. Men sådana mindre ytrenoveringar som att till exempel måla eller tapetsera om, så brukar vara helt okej att man gör. Uppsägningstiden fungerar på det sättet att från den dagen som du meddelar åt din hyresvärd att du tänker flytta ut, så är ännu följande månad en sån månad som du måste betala hyra för. Så du kan alltså inte meddela att hej, jag flyttar ut imorgon, utan det är alltid en följande kalendermånad som du måste bo och betala hyra i lägenheten. Normalpriset på en lägenhet så kan man titta till exempel på nätet och jämföra med liknande lägenheter i område eller i samma hus eller i samma stad och så vidare. Och då får man en ganska bra bild på vad hyresnivån är just där som du söker efter en lägenhet. En garantihyra är en summa pengar som motsvarar 1-3 månadshyror som du betalar åt din hyresvärd som säkerhet för ifall du till exempel skulle söndra någonting i lägenheten. Man kan ändå betala den här direkt till sin hyresvärd eller så kan man öppna på sin egen bank ett hyresgarantikonto. Och är det så att man inte gör något skada i lägenheten, så är det här en summa som du får tillbaka när du flyttar ut. Det kan man få om man lever på utkomststöd. Så det här gäller egentligen bara för de personerna som inte har någon annan typ av inkomst. Man kan heller inte få engångsstöd för garantihyran om man flyttar hemifrån första gången. Så det är lite knepigt med första gången, när man flyttar första gången hemifrån. Men det är möjligt att få det. Nej, det får hen inte göra. Du har rätt till ett privatliv. Och det att du hyr den där lägenheten, så gör det till ditt hem. Och då får inte hyresvärden besöka lägenheten utan att du vet om det. Och inte heller släppa in människor i lägenheten för att till exempel kolla vattenmätare eller sånt här annat som emellanåt brukar göras. Utan det här ska komma överens med dig. Du hittar mera info på Konsumentförbundets hemsida. Där finns en hel hyresguide för både hyresvärdar och hyresgästen, så kika in där.